Hallå, hallå. Hoppas ni haft en skön helg. Nu drar vi igång en ny nyhetsvecka med oss här på Lilla Aktuellt. Och idag är det inte bara måndag, utan också Eid el-Fitr, som många firar runt om i världen. För många muslimer i olika länder har det varit ramadan. Det betyder att i en månad bara äta tidigt på morgonen och sent på kvällen när solen inte är uppe. Men idag avslutas ramadan. Och firandet av det kallas alltså Eid el-Fitr. Högtiden firas ofta i 3 dagar med god mat, presenter och fest med familj och kompisar. Ett ställe där många i vanliga fall skulle ha firat Eid el-Fitr är i Gaza. Men oroligheterna där gör det svårt. 14-åriga Riham Abu Amer bor själv i ett område som kallas Västbanken, men har mycket släkt i Gaza. Hon följer det som händer där på TV och har då och då kontakt med släktingarna via telefon. Men det inte alltid går att ringa. Riham är en av många på Västbanken som inte vill fira Eid el-Fitr i år, eftersom hon tänker mycket på dem som har det svårt i Gaza. أكيد يعني كله هيك قلق وقلق وهيك يعني بكون متوترة كتير. Det är mycket svårare att våga vara snäll än dum ibland. Men jag vågar vara snäll. Det här kanske ni känner igen från boken om Pelle Svanslös. Igår var det exakt 75 år sedan den första boken skrevs om den snälla katten. Därför delas det nu ut ett så kallat stipendium på 44 400 kronor till någon som gjort något bra för barns lika värde och vågat vara snäll. Och snäll kan man ju vara på många sätt. Tilda, Molly och Semi har några förslag. Om det är en kompis i skolan skulle jag fråga om den vill sitta vid oss på lunchen. Eller kanske skulle fråga om den vill vara med. Vara med den hela tiden och finnas där för den. Berömma den. Och det var många bra snälltips där. I höst är ju riksdagsval. Då ska det röstas på politiker som vi vill ska bestämma i landet. Så just nu pratar politikerna mycket om hur de tycker Sverige ska vara och vad de tycker ska ändras. Men hur ser ditt Sverige ut och vad tycker du är en typisk bild av Sverige? Ja, det låter lite krångligt, men kolla här. Som kommer möjliggöra utan en dubbel jämställdhet. Ja, i och med att det snart är val kommer vi höra de här politikerna prata massor om bilden av Sverige. En bild jag tycker beskriver Sverige är den här. Nämligen surströmming, för det tycker jag är gott och jag tror inte det finns i så många andra länder än Sverige. Men vi undrar såklart, vilken bild skulle du ta? Stranden. Köttbullar. För det är typiskt svenskt. Smutsigt på gatorna. En stor tallrik med köttbullar. Globen. En barrskog, tror jag. En polkagris. En bild när folk åker skidor ner från ett berg. Oj, vilka bra exempel. Men vi undrar fortfarande vad Sverige är för just dig. I höst vill SVT visa upp era Sverigebilder i tv-program om valet. Skicka din bild till oss och du har chansen att få den framröstad och gjort till en stor tavla. Ja, det ska bli kul att se vad ni tar för Sverigebilder. Och hur ni gör för att skicka in dem ser ni på vår sajt. Där hittar ni också veckans webbfråga. Och den här gången undrar vi just vad du är för fotograftyp. Är du superfotaren som tar bilder hela tiden? Eller är du kanske selfiefotare som älskar att ta bilder på dig själv? Är du mer som jag och bara tar bilder vid speciella tillfällen? Eller när du ser något väldigt fint ska du klicka på ströfotaren? Och det kan ju också vara så att du inte fotar alls. Och här ser ni ju adressen till sajten. Nu är vi framme vid vädret. Husvädret som drog in över landet i helgen fortsätter på vissa håll. Det blir regn och åska på en del platser i söder, men soligt längs ostkusten. Längre norrut ser det ut att komma ännu mer regn och åska. Och det kan också komma någon hagelskur. Och med det säger vi tack för idag. Ha det gött! We'll be right back.